sista på den här informationen. Det här var alltså medlemmar ur Work, Västeråsvärldsorkestern. När de spelar så har de lite olika skepnad från gång till gång, beroende på vilka som kan vara med. Nu är det så att flera av våra elever som ska medverka i kväll är med i Work. Då satte Renato och kompani ihop ett fidgäng med Danny på slagverk också. Ja! Som ni kan läsa om det här så är det våra elever som satsar lite mer på att spela instrumentalmusik av ett grundlag. De får lite längre lektioner och så ska de träna i att spela upp i publik och lite sånt där. Bland annat på den här instrumentalmusiken. Så att vi kör vidare. Välkomna hit. Jag heter Bill och jag hade tänkt spela något som heter Affettuoso ur sonat 1 av Michel Blavit som levde på 1700-talet. Och Affettuoso betyder då medkänsla till skillnad från allt annat vi spelar. Det är ett programnummer som utgår